Jag heter Amanda och jag går profilhund på Dillegård. Mitt tips till er som ska göra ert gymnasieval nu, det är att välja någonting som ni tycker är roligt. Jag valde Dille för att jag var på studiebesök här en gång och jag tyckte det verkade väldigt trevligt och mysigt, och just för att de har profilen hund. På profiltiden så brukar vi självklart träna massa hund, lära oss om hundens uppbyggnad, olika hundsporter, olika hundraser. Efter gymnasiet så vill jag jättegärna jobba som väktare med hund.